Tittar på hemmalagets uppställning som ser ut på följande sätt. Startar med Fredrik Andersson. Och när det handlar om Helsingör så ställer de upp på följande sätt. Och här kan man titta lite extra på nummer 17 där, Alexander Fioretos, som är grek-svensk. Född i Lund, pappa är grek, mamma är svenska. Han har ett förflutet som junior i Helsingborgs IF, så att lite speciellt för honom att ställas mot MFF här idag. Ända fram till början av mars. De har uppehåll faktiskt från 27 november fram till 5 mars. Det är drygt 3 månader. Tillbaka dit. Funnits cypriotiska Omonia också som florerat som rykte. In där till Bertolt. Tillbaks mot André Ril. Berget till Fioretos. Fioretos, som han kan utmana. Kommer mot den bortre delen. Det där är en skaplig chans, men nicken kast blir det. Ja, skaplig chans här när Fioretos hittade över med den där passningen. Johansson fick inte nicken riktigt rinne. Över där till Olsen. Spelar fram till Fioretos. Tillbaks mot Ricky Olsen. Ja, det är mycket fint spelat här nu. Nu. Där under Superligan. Fioretos. Inläggsläge kanske för Hammershöj. Han får inte frisparken med sig dock, men det får däremot Berang Safari. Ja. Gula kortet var nog inte långt borta där på Fioretos. Alltså är född i Lund. Han har gjort U-landskamper för Grekland. Berget som då sätter fart igen där på den här vänstersidan. Kan han trampa sig förbi och balansera på linjen? Ja, fastnar sen lite på Fioretos. Fioretos. Det är lite. Fioretos. Olsen. Med crossbollen över mot han. Snurrar sig fram. Trasslar in sig istället. Och drar på sig frisparken. Fioretos. Olsen. Ja, kan bli något här kanske för Helsingör. Passningen går fram. Och så att inte lika många byten att vänta där. Sibitski jagar vidare. Och så är det. Och så är det lite tuffare spel sen ifrån Paconate, och det är matchens första gula kort. Går till på det här sättet, den där satsningen. Och MFF kommer allt närmare ett ledningsmål, så är känslan. Sen Helsingör kan vända på spelet. Ritter kommer sätta, där är det Olsen som laddar och skjuter. Försöker lätta fram den. Finns det möjlighet för Rylar. Han var som räddas bara i spelen. Det var inte matchens enda. Trots alla de där jättechanserna. Har den 6-7 stycken som Malmö. Det inleds för Malmös del med förlust. Här i första träningsmatchen 2017.